Hej allesammans och välkomna till en ny YouTube-video. Och det här är inget mindre än en kalenderöppning på Glow IDs adventskalender 2023. Och de har en säck i år, alltså en julsäck. Och den här kalendern helt plötsligt nu bara på för en kvart sedan så ringde DHL Express på dun och bara bara bing, bara bong, här har vi en adventskalender till dig. Och jag tänkte, nu Glow ID äntligen. Det har inte funnits en enda, alltså kalendervideo den här säsongen där inte folk har köpa, ah den här är jättefin, men vart är Glow IDs då? Jag bara, jag vet inte, men nu i alla fall så ska vi öppna Glow IDs adventskalender 2023. Och jag har såklart fått den här ifrån Glow ID, tack snälla. Och den kommer att släppas inom närmaste tiden. Jag uppskattar verkligen om ni tar er tiden att gå via min reklamlänk när ni handlar adventskalendern, speciellt specifikt den här som det är den här vi pratar om, när kalendern väl släpps. Jag kommer också dela det på min Instagram och så. För ni vet ju att jag gör ju, jag jobbar ju en del under den här kalendersäsongen, så jag skulle verkligen uppskatta det. Men jag har fått den här från Glow ID och jag äger i stort sett allting som Glow ID har, för att jag är en K-beauty-fan utan dess like och jag älskar att handla på Glow ID. Så jag kommer faktiskt att tävla ut den här, det här exemplaret till en utav er. Så det enda ni behöver göra för att kunna vinna den här står i min beskrivning. Men det är helt enkelt, tryck på prenumerationsknappen, lämna en liten kommentar. Det är very simple, men kika in i beskrivningen. Och tack igen Glow ID, I'm so excited. Jag hoppas också verkligen att jag får tag i en till när den väl släpps. Den här brukar nämligen säljas ut på ungefär 1,1 minut. Och jag hoppas att jag får tag i den när den släpps så att jag kan tävla ut den även på min Instagram. Men den här kommer alltså gå till en av er. I lådan som den kom i, Glow ID-lådan, och jag trycker för övrigt in priset här. Jag skrev till Glow ID och frågade det, vad kommer den här kosta? Jag vet inte det på rak arm nu när jag spelar in det här, men det kommer stå här i bild. Med tanke på hur bra kalender de har haft tidigare, så det är säkert väldigt bra pris och värde. Men jag skriver in det här så fort jag har fått informationen. Jag hoppas att jag har fått den informationen innan jag liksom redigerar den här videon. Men den kom med en liten lapp. Och den kom också med en liten sheet mask uppe på i kartongen. Där är Saturday Skin Cotton Cloud Probiotic Power Mask. Väldigt, väldigt check. Roligt. Här står det då, nu ska vi se, jag har inte läst den här än. We know you have been waiting. We ensure you that this pretty shiny och pink pouch bag has been worth the wait. Och det ser ju jag. Här står att det är en full size surprise kalender. Och det här är alltså en kalender med 24 stycken full storlekar. Jag är så himla taggad. Och det här är alltså en K-beauty Christmas sack. De har dock tagit bort luckorna i den här, så alla produkter ligger bara i den här i den här liksom pungen, eller vad man ska säga, i den här säcken. Och ni vet att jag älskar inte det konceptet. En adventskalender är en adventskalender, jag vill ha en lucka att öppna varje dag i december. Och det är ett minus för mig, med det sagt så vet jag att ni inte tycker att det är riktigt lika big deal som jag tycker. Några av er gör, men majoriteten tycker inte. Men hur som helst så tycker jag att det är lite, lite tråkigt. Men det är sagt, 24 stycken fullstorlekar, då kan jag ursäkta dem. Och sen så står det då att man kan ha den här sheetmasken medan man väntar till december 1st. Så, nu ska vi hoppa in i den här K-beauty-drömmen. Glöm inte bort att tävla. Använd jättegärna min reklamlänk om du bestämmer för att handla den här kalendern eller vilka som helst, de står nere i min beskrivning. Nu öppnar vi den! Alltså jag tror att det här kan bli lite av en vattendelare för övrigt. Vad tycker ni om själva säcken liksom? Den är sjukt gullig och det är verkligen något helt annorlunda. Oh my god, det är verkligen 24 stycken fullstorlekar här. Okej, jag kommer öppna den så här. Och sen så, nu ser jag lite mindre. Och sen kommer jag bara dra en, jag kan inte. Jag kommer inte kunna hålla med den här videon. Prepare to be sick of me. Och sen börjar vi bara dra. Tack Glow ID för den här fantastiska pungen. Och det, pungen är vad jag kommer kalla den för övrigt. You call it a Christmas sack, I call it a pungsäck. Nu kör vi. Först ut är ifrån L'Adore, som givetvis är ett koreanskt märke precis som allt andra. Det här är deras Tea Tree Scalp Clinic Hair Pack. Och det här är en produkt för skalpen helt enkelt, och den är så här kylande. Jag har testat en sån här, för jag har fått några sån här, ni vet, travel sizes av den här, typ GVP och sånt som Glow ID är sjukt duktiga på. Men jag har inte testat den här någon himla, liksom inte en full storlek. Men det här är i alla fall då som ska hjälpa till att exfoliera bland annat hårbotten och så, för att hålla den fräsch och piggelurig. Kul! Hår först.
av de bästa solskydden på K-beauty-marknaden och definitivt en av de bästa som Glow ID har. Det här släpptes förra våren, inte var det i år, du vet tiden går så fort, men det måste ha varit förra året. Jo, men det måste det vara, för jag har ändå gått igenom ganska många såna här. Det här är Claire's All Day Airy Sunscreen, och det här är alltså ett solskydd som är otroligt trevligt. Ni känner säkert igen om jag visar det så här. Det är återfuktande härligt men väldigt väldigt tunt, givetvis SPF 50. Känns väldigt tunt på huden. Tunt på huden. Lägger sig jättefin under makeup. Har typ en lite mer gel textur än en kräm, utan att torka ut som många gel. Eller de torkar inte ut, men min torra hud behöver mer än en gel SPF. Och den här är supertrevlig. Oh, ifrån Hygge så har vi fått deras all in one cream, och det här är en 8 Margareta, det är en travel size. Det här är en 80 ml kräm. Alltså jag visste ju att Glow ID inte skulle göra oss besvikna. Alltså jag visste det. Hoppas att de har fler än 12 kalendrar i år. För att de brukar, alltså jag skojar inte ens att de har tagit slut. Jag har inte ens hunnit länka dem på min Instagram story. Ska bara försöka såga upp den här lilla plasten. Jag har inte ens hunnit länka den på min Instagram story innan de bara, ah, bye. Så, ja. Här har vi i alla fall all in one creamen ifrån Hygge. Det är en väldigt rik och härlig kräm. Ceramide, probiotics. Rik och härlig utan att vara för fet. Jag tycker att koreanerna gör ett extremt bra jobb när det kommer till näringsrikande krämer som är rika men inte feta. Och det här är 80 ml. En standardkräm i Sverige är mellan 30 och 50 ml. Den här kommer räcka, det är 2 om året kanske, om du använder en dagtid. Amazing, okej, okay, I'm excited. Alltså jag är glad att den här är med, för jag tror att jättemånga kommer tycka om den. Men jag hade önskat att hyllor, alltså fuktserumet i den här från Cosrx hade varit med. För det ett helt sjukt trevligt fuktserum. De här är relativt nya, Cosrx släppte serumen kanske i våras, kanske i vintras. Men det här är i alla fall niacinamid 15, och det är en balans. Niacinamid har jag ju pratat om 1000 gånger. Det är en balanserande ingrediens som stärker huden, balanserar huden, kontrollerar olja. Obviously som vi pratar att balansera huden. Och de släppte 3 eller 4 serum när de släppte de här. Och det fuktserumet har jag absolut älskat. Jag har det i mitt badrum nu, jag är på min andra flaska. Ni känner kanske igen flaskan för de ser likadana ut. Men det här är alltså niacinamid-varianten. Gud, jag kan inte prata så här mycket om varje produkt, du vet. Jag vill så gärna! Då kommer vi aldrig komma igenom det här. Men det här är i alla fall en niacinamid-serum med zink också, som är väldigt lugnande. Ska vi se här om jag kan få igen den här igen då, eftersom en av er ska få den här kalendern. Och jag vill säga det, att det här tar emot mig att ge bort den här kalendern, kan jag säga. Men jag vet att där utav er kommer älska den här, och jag tänker att jag kanske kan raffa åt mitt eget exemplar. Men jag vill så gärna att den utav er ska ha den. En utav marknadens mest populära fukttoners. Personligen så är Hygel Reduce ifrån Dr. Circle min absoluta favorit när det kommer till K-beauty. När det kommer till K-beauty toners, eller alltså fukttoners i K-beauty grejen liksom. Men Dear Claire's är otroligt populär fukttoner helt enkelt. Okej. Sen har vi från Saturday Skin, som är ett av deras nyaste K-beauty-märken. Och jag har faktiskt testat relativt lite. Jag har testat en del, men relativt lite. Det här är deras melt och cleanse. Det här är alltså ett cleansing balm, helt enkelt. Som, ja, det är ett cleansing balm. Förlåt för dig som ska få den här, jag ska bara dofta. Jag ska inte pilla, jag lovar, jag ska bara dofta. Den här skulle jag kunna tänka mig. Ja, alltså. Jag var så nära i helgen så hade Glow ID. Jag vet inte om det fortfarande gäller idag. Jag sa fast skriver det nere i beskrivningen. Men de hade 3 för 2 i helgen. Och nej, det måste ha varit. Det är ju nog slut nu. Och då var jag så nära på sätt med att dunderbeställa. Men så var jag så här, gud Margareta, du har ett helt badrumsskåp full med grejer. Och du har typ allt från K-beauty. Alltså allt som Glow ID har. Men skitsamma. Cleansing balm. Vi har också från Saturday Skin deras Yuzu Vitamin C Sleep Mask. Den här har jag aldrig testat, inte ens en mini. Däremot så känner jag igen den. Så himla snygg, eller? Men det är i alla fall en Vitamin C Sleeping Mask. Återfuktande, gissar jag. Återfuktande, ska vi se här. Ska hjälpa till mot stressad hud för att ge huden mer liksom complexion, lyster och så vidare. Kul! Saturday Skin är verkligen ett märke som jag måste dyka in mer i.
Och det ska jag göra, I promise. Sen har vi, en av mina absoluta favoritexfolierande produkter på marknaden, inte bara K-beauty utan på marknaden, punkt. Det här är Mandelic Acid från By Wish Trend och det är en väldigt, väldigt snäll exfolierande ansiktsvatten som går att använda relativt ofta, men alltid regelbundet, men relativt ofta. Som är väldigt, väldigt snäll och passar de allra flesta. Så vill man ha ett bra, ni vet så här, vad ska man säga, första exfoliering, så är det här ett jättebra alternativ. Okej, fuck att jag skrev bort den här. Det här är också från CosRx. Det här är deras, från deras snail-serie. Deras Advanced Snail Peptide Eye Cream. De här snail-produkterna är ljuvliga. Alltså speciellt den här årstiden, du vet när det är rött och torrt och fnasig hud och så vidare. Alltså de här är ljuvliga. Och det här är alltså ögonkrämen i serien. En av de senaste produkterna som de släppte i den här serien faktiskt, enormt bra. Är det något som jag inte har tyckt om än? Ja, det skulle vara att jag hade hellre haft något i niacinamid-grejen då. Oj, ifrån I'm From så har vi fått deras Rice Toner. Alltså, otroligt populär. Det är en toner som är lite mer än bara fukt. Lyster, alltså koreansk beauty är ju väldigt mycket fokus på att som sagt, ge lyster, plumphet, återfukta, bygga upp, stärka huden och så. Så det är inget chockerande att det är väldigt mycket av den typen av produkt. Men det här är i alla fall deras I'm Froms Rice Toner och den är dunderhärlig i precis den kategorin. Okej, okay, vad ska vi ta? Vi har fått ifrån Dr. Circle som är... om man tar ett märke i K-beauty som är mitt favoritmärke så är det Dr. Circle. De är också topp 2 favorithudvårdsmärke ever. Min hud absolut avgudar hudvården från Dr. Circle. Och det här är deras Sika Region 70 Cream. Och jag har inte testat den här alls. Punkt. Det här är en lugnande, återfuktande och regenererande produkt. Den har centella i sig om jag inte missminner mig. Står väldigt mycket på koreanska här, kanske lite mer på engelska här. A gentle moisturizing cream formulated with, precis, centella. Health Protector Suit Delicate Skin. Jag har faktiskt inte testat den här. But I am excited about it. Okej, good for you boo. Jag trodde att den här hade utgått. Jag vet att de fick in en liten sväng nyligen av den här. Det här är från samma märke som exfolieringen By Wish Trend. Och jag vet att det var, alltså, det var ramaskri när den här discontinuades, eller By Wish Trend tog bort den. Och sen vet att de fick in en, liksom en batch till, men jag trodde ändå inte att vi skulle fått den i en kalender. Det här är en produkt som jag har rekommenderat otroligt mycket, men det är ju då ett litet tag sedan eftersom den har varit discontinued liksom. Men det här är By Wish Trends Acid Duo Hibiscus 63 Creamen. Och det här är en produkt, det är alltså en kräm, en dagkräm, en moisturizer som också är väldigt milt exfolierande. Också ett otroligt bra alternativ om man vill ha en mild exfolieringsprodukt där risken inte är jättestor att du kommer överexfoliera huden, men du får samtidigt fina, lystgivande resultat. Absolut ljuvlig kräm. Den här däremot, bara av den här anledningen så vill jag inte ge bort den här kalendern. Men nu har jag redan satt min fot i skrevet så att säga. Okej. Okay. Ifrån Dr. Circle också så har vi fått deras Tea Tree Purifying 30 Cleansing Foam. Den har jag också använt jättemycket. Så här på vintern och hösten är den här lite för... Alltså jag gillar den fortfarande, jag kan använda den några enstaka dagar, men den är lite för rivig för mig. Eller inte rivig, men den är lite för uttagad för mig, för den är djupt rengörande tycker jag. Mycket lödder, du vet, så verkligen squeaky clean soap feeling. Men på sommaren och sånt är den här absolut ljuvlig. Har du en mer oljig hudtyp eller har mer problem med typ sebum, produktion i T-zonen och sådär. You will love this. En av deras bästa produkter tycker jag, för den är otroligt mild och snäll. Det är bara det att jag är så jäkla torr. Det vet ni om med det här laget. Gud, det känns som att vi... Oj, jag undrar hur många luckor vi har öppnat nu då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Då är det här 14 nu då. Och det är också från Claire's. Och det är deras Unscented handkräm. Och jag tror inte att jag har testat någon kroppsprodukt alls ifrån Claire's. Jag såg att det var idag nu. För att jag tittade faktiskt på dem till och med om de hade lagt ut någon spoiler på typ sin Instagram eller på sin hemsida om den här adventskalendern. Och då såg jag att de har 30% på Claire's just nu. Så om ni älskar Claire's så är det ett bra tillfälle. Och som sagt, min länk här nedanför funkar ju till allting på Glow ID. Men det här är i alla fall deras handkräm. Spännande, jag älskar handkräm.
Jag vet att jag sa tidigare att det där solskyddet, nu ska vi se vart det är, Claire's solskydd, som då också är på 30% ju, att det är ett av de bästa, men det här är det bästa solskyddet tycker jag. Det här är Hydrel, alltså jag älskar hela Hydrel-serien, men det här är Hydrel Reduce Moist Sun ifrån Dr. Circle. Ni har definitivt sett den hos mig innan. Jättetrevlig, otroligt lätt solskydd. Det blir nästan som vatten på huden, jag har aldrig varit med maken. Koreanerna är så superior när det kommer till solskydd, de är så jävla bra på det. Och den här är amazing. Alltså, om ni ska köpa ett solskydd, köp någon av de här två. Även om det säkert finns jättemånga fler som folk gillar, de där två, they are the shizzle. Sen har vi en helt ny produkt som jag nu då inte kommer få. Jag kanske får deala med den här stackaren som vinner den här kalendern. Ge mig eyeliner, för det är vad det är. Det här är från Klee Cosmetics som har den här fenomenalt vackra CC-creamen. Deras Fluid Touch Liquid Liner. What, den här kanske, det ser ut som en marker, alltså ser ni, det ser ut som en penna. Det här är alltså, det är en brun. Okej, wow. Jag kanske klipper bort att ni, jag kan inte. Jag får köpa det där det finns att köpa då. Jag är inte chockad över att det är några exklusiva produkter i den här videon, eller i den här adventskalendern som kommer lite senare att köpa. Men nu ångrar jag alla mina beslut. Ja, på en daglig basis gör jag det. Nästa produkt är ifrån Claire's och det är den här Freshly Juiced Vitamin Drops. Och den här har jag faktiskt inte heller testat. Jag har ju då masken som är i den här serien. Alltså Freshly Juiced är ju enormt bra. Men jag har inte testat serumet. Det är en vitamin C-serum som också har centella och juice och extract och grapefruit. Förpackningen är ju to die for. Kanske nästa beställning. Vi har också fått snill mucin, jag vet inte hur man säger det, ifrån Cosrx. Och det här är ju då den här har jag också öppen i mitt badrumsskåp as we speak. Jag har massor av de här produkterna öppna i mitt badrumsskåp, för det här är mina liksom true, they are my friends. Men det här är alltså en det är essens. Jag tycker också att den är tillräckligt kraftfull, eller gör tillräckligt mycket att du definitivt kan använda den också som ett serum, alltså att du slår ihop de stegen. Men det är den här superdunder klabbiga klibbiga som ni har sett överallt på sociala medier. Och den är där i, and it's very exciting. Okej. Jag har också ifrån Klee Cosmetics har vi fått deras multicream. Den här har vi pratat om förut. Jag älskar ju Klee som ett märke. Jag tycker att de gör extremt bra produkter. Och det här är en sån här multiprodukt, ni vet inte, vi har pratat om budgies, ni vet. De har ju utgått nu då, prep talk och embryolys late cream concentrate. Det är lite samma typ av produkt. Du kan använda den som en dagkräm, som en mask och ta bort överflöd bara när du har låt det skinka in. Du kan använda den på torra fingrar, du kan använda den på armbågar, i smink, över smink. Alltså det är verkligen en fantastisk produkt som är så riktigt härligt multitaskande utan att någonsin pilla upp på huden. Jättekul! Sen har vi också ifrån Lador, som är då hårvårdsmärket som GlowRD har. Det är deras keratin power glue leave-in hair pack for all day. Det här är egentligen kan man säga, för att göra det lite enklare för oss, en ett leave-in balsam. Otroligt trevlig. Återigen bara testat de här typ 15 ml förpackningarna som de har, men jag har testat och den är väldigt trevlig. Lämnar inte direkt en hinna på håret, men ta inte för mycket, för då tycker jag man kan bli lite oljig. Ingen hinna, det känns inte oljigt, men jag tycker att det ser lite smutsigt ut om du tar för mycket. Jag brukar applicera i fuktigt eller blött hår. Utmärkt också på semester kan jag säga, du vet när man bara är så här, gud jag kan inte duscha en gång till idag, men jag vill bara vara lite snygg i håret innan jag går på restaurang. Då har jag lagt i, jag vet att jag hade det med mig, jag kommer inte ihåg om det var till Thailand eller Grekland eller, men hur som helst så la jag det i håret. Och sen du vet när man skulle göra en band eller så, så låg det där och göttade sig liksom. Okej. Ifrån Cosrx har vi också fått deras Propolis Lip Sleep Mask. Den här pratade vi om i förra årets adventskalender, eller alltså efter adventskalendern förra året, att det här är en fantastisk produkt. Då fick vi, om jag inte missminner mig, den rosa. Jag använder hela, älskar, fantastisk liten läppmask. Hur mycket är det kvar? Det är några stycken saker kvar. Vi har All in One Mist ifrån Hygge, och det är ju då samma som den där krämen som jag
pratade om innan. Misten har jag inte testat. Jag har faktiskt aldrig ens sett den. Undrar om den här också är nytt eller om jag bara missat den. Men Hygge är ju ett jävligt trevligt märke. Där vet ni ju att om ni har sett mina hudvårdsvideor någon gång så vet ni att Hygge har ett serum som är som ett multicocktailserum. Den har liksom lite av allt. Stärkningen, återfuktningen, exfolieringen, lysten, allting. Den finns liksom i en lika stor flaska som en sån här. Alltså enorm flaska. Och den är så jävla bra. Och det är mitt all time favoritserum. Om jag bara får välja ett enda serum på hela marknaden så är det. För att jag tycker att jag får som av alla produkter i en och samma. Älskar. Och det här är då misten i all in one. Är det sista nu? Nej, det är två saker kvar. Vi har fått Make Prems Cleansing Oil. Jag satt precis och funderade på det. Ska vi bara få en enda liksom. Aj, två rengöringar vi fått. Ett cleansing balm, en löddrande. Men jag bara, men hallå, ska vi inte få en riktig oljerengöring? De har ju så många bra. Och det här är i alla fall Make Prems Cleansing Oil. Och den här är nice. Samma sak här tyvärr att jag föredrar faktiskt Dr. Circles variant. Den är så jävla bra, den blåa. Vad den är bra. Inte haft den på länge nu. Den borde jag köpa till mig själv i julklapp. Ja, jag förtjänar det. Men den här är i alla fall kanoners. Men den är bara lite bättre. Och sista i... Okej, det var den här jag menade. Okej, vi har också fått den enorma storleken. Det här är alltså Natural Repair... Jag sa aldrig namnet innan, eller? Jag bara gled förbi det. Men det här är alltså från Hygge och deras Natural Repair Serum. Och det här är alltså helt enkelt... Den här kanske också får slåss om med den stackaren som får den här kalendern utav mig. Men... Den ser alltså ut så här om ni känner igen den mer. Jag har en halvfull sån här i mitt badrumsskåp. Och det här är ju verkligen ett av de bästa serumen på marknaden tycker jag. Och den här tror jag, det är 120 ml den här. Förstår ni hur mycket serum det är? En standard serumflaska är 30 ml. Hur mycket är den där Cosrxen? Den här är liksom 20 ml i fullstorlek. Och här har vi liksom 120. Du skojar med mig? Ja, det gör jag inte. Moisturizing, soothing, nourishing, fills skin with vitality. Älskar denna. Och med det sagt, så har vi öppnat Glow ID's adventskalender 2023. Och om jag inte gnäller någon mer på att det inte är några luckor i den, så tycker jag att den här är enormt trevlig. Om jag har något önskemål, och jag, det här är så bra, det är bara fullstorleken, en jättefin liksom säck, det är vältänkt, många olika steg och så vidare, det här är verkligen ett K-beauty starter kit utan dess like. Otroligt många bra produkter. Min enda grej som jag hade tyckt var annorlunda är, de kanske skulle ha skickat med ett paket med du vet alla tre sheetmasks typ. Nu fick vi ju för sig den här startergrejen, men sheetmask är ju högst... vanligt i K-beauty liksom. Med det sagt så kanske folk är lite trötta på sheetmask. Jag vet inte. Det hade jag kanske önskat. Och sen hade jag önskat lite mer Dr. Circle. Men det är ju för att det är min favoritmärke också. Så man önskar ju alltid det. Men annars så är det här så jävla bra och välbalanserad hudvårds adventskalender. Vem som än får chansen att vinna om det här, glöm inte bort att tävla ner i kommentarerna. Så jag kommer slåss om den här eyelinern. Vi ska ha en face-off. Du och jag. Jag bara skojar, de är givetvis er. Så jag plockar ihop allihopa den här igen i lilla lådan och hoppas att någon utav er blir jätteglad. Jag slänger givetvis också in sheetmasken då som kom i lilla posen. Tack för att ni tittade på dagens video hörni. Tack så jättemycket Glow ID för att jag fick chansen att öppna den här kalendern innan den släpps. Och glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Okej, då hörs vi! Mwah!